är vi på barnsjukhuset Martina igen och idag ska vi träffa Helena som är barnsjuksköterska. Hon kommer lära oss mer om det här med övergång från blöja till potta och toalett och vilka utmaningar det kan vara. Hej, jag heter Helena och är barnsjuksköterska på Martina BVC. Jag kommer prata om potträning och fördelar med tidig potträning och vad ni på förskolan kan tänka på och vilka problem man kan stöta på i samband med potträning. Vi vet mycket om hur urinblåsan fungerar och en nyfödd bebis kissar ungefär 20 gånger per dygn och tömmer inte blåsan helt. En treåring kissar ungefär 6 gånger per dygn och tömmer blåsan oftast helt. Och har man då tränat på att gå på potta och toaletter så tömmer man blåsan bättre. Barn som går och håller sig och blir förstoppade, då vet vi att det trycker på blåsan och det leder också till problem som urinvägsinfektioner. Så att börja tidigt och lära barnen att nu kommer det kiss, att stegvis kunna känna det. Det är inte heller naturligt att kissa i upprätt läge, inte bajsa heller. Så att vi behöver i sitt ställning för att bäckenbotten ska tumma sig helt och att man faktiskt också tummer blåsan. Så att sitta ner på botta eller sitta på toaletten med en pall för fötterna för att få en bra sittställning. I Sverige så pågår just nu studier i Göteborg och Falun där man tittar lite på det här med tidig potträning, hur det kan påverka. Den yngsta gruppen börjar med potta vid några månaders ålder eller att föräldrarna tar av blöja och håller över handfat. Nästa grupp är runt 10 månader som vi rekommenderar nu från barnhälsovården. Och den tredje gruppen är större barn som man väntar lite fritt. Och där vill man se och jämföra om faktiskt det här med tidig träning kan minska både förstoppningsbekymmer och urinvägsinfektioner. Ur ett ekonomiskt och hållbarhetsperspektiv så är det också viktigt att få barn att sluta med blöjor tidigare. Ett barn som använder blöjor upp till 3,5 års ålder använder i snitt 7,800 blöjor. Så ska vi tänka miljömässigt så är det bra att få barnen torra tidigare.